Peter Westman här och Jan Alvåge från ÖSK som ska vara månadens kockar här på Virus. Den 4 december så dyker vi upp i köket här och serverar lite ett baconsnurrat oxfiléspett med en chevrébakelse och en kall hjortronsås. Det blir utsökt, så missa inte det. Är du hungrig, sugen på rock'n'roll och ha en jäkla trevlig kväll, då måste du komma till Virus den 4 december. Då är vi här och förhoppningsvis du också.